I mitt tal tar jag upp den hårda kritik som har funnits mot Riksbankens penningpolitik under senare år. Kritiken kan delas in i tre delar. För det första skulle Riksbanken ha bedrivit ett penningpolitiskt experiment där man med höga räntor har försökt motverka en uppgång i hushållens skulder. För det andra skulle resultaten av den här politiken ha blivit mycket dåliga för svensk ekonomi. Och för det tredje skulle Riksbanken sent om sidor ha insett att allt varit felaktigt och vänt 180 grader. Stämmer då den här kritiken? Nej, det tycker jag verkligen inte. För det första kan det knappast vara tal om att Riksbanken har bedrivit ett penningpolitiskt experiment i syfte att bromsa hushållens skulder. Sommaren 2011, när räntan hade höjts till 2%, var samtliga prognosmakare i Sverige och internationellt överens om att det var nödvändigt att fortsätta att höja räntan och det för att klara Riksbankens inflationsmål. Så man uppfattade räntehöjningar med andra ord som naturliga och inte alls motiverade för att motverka en uppgång i hushållens skulder. För andra kan det inte vara tal om att det har gått dåligt för svensk ekonomi under den här perioden. BNP per capita och sysselsättningsgraden har utvecklats ganska väl sedan 2007. Och det är faktiskt bara ett fåtal jämförbara länder som har klarat sig bättre än Sverige. För det tredje var det inte så att Riksbanken insåg att allt varit fel och svängt 180 grader. Oväntade saker har inträffat under resans gång. Till exempel var det så att den internationella konjunkturen försvagades under 2011 och också att inflationen överraskade negativt framförallt mot senare delen av 2013. Det här är prognosmissar som inte bara Riksbanken gjorde utan även andra prognosmakare. Detta sagt så är det viktigt att vara tydlig med att Riksbanken har i viss mån tagit hänsyn till hushållens skulder i räntepolitiken. Men betoningen är på viss mån och kritikerna kraftigt överdriver inslaget av att ta hänsyn till hushållens skulder. Jag vill avsluta med att betona att det är väldigt viktigt att penningpolitiken utvärderas och granskas. Det är ett naturligt inslag i verksamheten. Men den senaste tidens kritik påminner mest om ett slags kampanj mot Riksbanken med mycket svag verklighetsförankring. Det är inte rimligt.